Camilla bär ju på en massa sorg men också en massa ilska. Hon anklagar sig själv att hon borde kanske agerat på något annat sätt, så hade det här inte hänt. Det måste vi få ur henne. Hon måste ju liksom vara stark och tänka ljus på framtiden. Därför ska hon nu få träffa Selene från Mind. Jag tror att det här mötet kan bli jättebra. Mind är en organisation som jobbar med psykisk ohälsa brett och mycket med självmordsproblematik senaste åren, eftersom vi driver självmordslinjen som är en dygnet runt öppen stödlinje man kan ringa. När vi har pratat så känns det ju som att du är just nu väldigt arg. Arg och besviken på att han lämnade er i sticket. Mm. Är det vanligt att man känner så? Det är vanligt, men det är också en missuppfattning att det är ett val. Det handlar inte om att man väljer att ta sitt liv, utan att det är den enda man ser, ingen annan utväg. Någonting är så oerhört ofattbart smärtsamt så att det är det enda som man ser som är möjligt. Och att det är lätt och vanligt att man som anhörig tänker, om jag hade gjort si och så, och tänk om. Den skuldbördan, den blir orimlig. Väldigt ofta tänker jag ju så. Lägger skulden på mig själv. Kanske jag borde ha varit så, jag kanske borde ha varit si. Och hade jag kunnat gjort någonting? Det här handlar om sjukdomar som du inte kan påverka. Lika lite som du skulle kunna påverka om man hade gått bort i cancer. Det finns ingenting som du kan göra annorlunda. Så skulden är inte din. Det här samtalet var väldigt nyttigt. Och kommer nog hjälpa mig ganska mycket att förstå varför han gjorde som han gjorde. Och att det ligger någonting bakom det. Det kommer nog funka och kunna gå vidare. Men det kommer säkerligen att ta lite tid.